Tjenare, tjenare igen och välkomna tillbaka till avsnitt 14 i den här Let's Playen. Och jag var lite tveksam på om jag skulle göra till avsnitt idag. Men jag tänkte, det finns ju inte så mycket annat att göra, så nu ska vi göra det. Och det här kommer bli ett byggare avsnitt, ett byggaravsnitt. Eftersom jag tycker om att bygga saker. Och alldeles nyss när jag inte filmade så byggde jag bara lite här. Jag vet inte varför jag gjorde det, men om ni undrar, jag tror inte ni skulle ha märkt det i alla fall, men det låter som att någonting brinner. Det vill vi inte. Ja, det är bra. Här ska vi sätta lite staket sen och vad ska vi ha en trapp upp till nästa våning då? Det får bli här. Det får bli vid trappen. Sådär och så sätta en kloss där och sådär. Så där. Perfekt. Nu börjar det bli lite mera husaktigt så här. Japp, absolut. Så här ska vi också göra för att det är lite skojigt och roligt. Och sådana saker. Oh, så där. Nej. Så får inte jag. Plankbit. Tänk om det skulle komma en blixt. Och smälla sönder mitt hus. Ja, undrar vad jag skulle göra med den här Let's Play då om hela mitt hus brann upp. Frågan är, skulle jag ha avslutat den eller skulle jag ha fortsatt? Skulle jag ha byggt upp ett nytt hus och fortsatt? Jag hade nog inte slutat. Nej, det hade jag inte gjort. Jag hade fortsatt. Och vi behöver glas, så nu måste vi gå ut och hugga lite sand med den här fina spanen som jag gjort. Eller som jag craftade för länge sedan. Länge sedan. Yay, iron. Nu kan vi lägga det här. Ja, det var bara hunden. Jag blir nästan lite rädd. Och spade. Och iron. Och sand. Och solen börjar gå ner. Så vi måste skynda oss nu. Sådär. Lite tråkigt att hugga sand, men vi får fint glas, genomskinligt glas. Och kanske en creeper också. För nu så kommer det snart börja komma lite creeper som inte jag tar mig hemåt. Och jag har liksom aldrig sett mitt hus nästan så här på natten utifrån, för jag har sovit hela tiden. Och då liksom blir det inget kul, för då kan man ju inte se så här. Alltså då kan man ju inte kolla på den vackra natten. Okej, jag uttrycker mig konstigt, men ni kanske förstår vad jag menar. Och någonting jag också menar är att jag vill göra så här. Men det vet inte ni att jag menar, men jag vill göra så. Så här gör jag bara för att jag tycker att det känns... Det känns inte, det är snyggt att göra så här. Fast nu ska du sitta cleanstone där och inte en ful gravel bit. Fast det kan vi ändra sen. Ja. Vi kommer nog göra likadant där, men vi fixar det sen. Och just det, jag skulle ju börja smälta mitt... Mitt sand. Allt mitt sand. 33 är. Lär det räcka. Tveksamt va? Vi behöver lite mer. Sådär. Och mer iron, tack. Sådär, då behöver vi samla ihop oss lite iron igen. Och det finns mycket mer att hämta i min gruva. Vad härligt va? Härligt det låter. Det här skulle ju vara mitt sovrum, men det blev ett hallrum och det blev mitt sovrum. Jag ska inte sova den här gången. Den här gången ska jag ska utforska nattens vackra himmel. Nej, jag ska sluta hålla på och prata som en jag vet inte vad.
Glas. Jag behöver sten. Eller behöver smälta sten. Dels för att det är lite tufft med stone. Kan det komma en spindel nu? Det är frågan. Och det är klart det kan. Härifrån kan det komma en spindel. Ser vi någon spindel då? För jag har ett svärd. Gris. Sluta skrämma mig. Alla ni skrämmer mig. Vi ska ut på jakt nu. Det bestämmer jag. Och om jag dör, då är det bara att börja om. Zombie! Kom hit då, kom hit då, kom hit då, kom hit då. Kom du också, du också. Kom hit då, kom hit då, kom hit då, kom hit då, kom hit då! Kom hit. Nice, kom hit då. Är någon mer som vill möta mig? Du, okej. Så du tror att du kan... Du tror att du kunde göra vad du vill med mig, va? Här har du en till zombie. Och spindel också. Tror den där spindeln att han kan göra vad han vill med mig? Nej, precis, det kan han inte. Var det en creeper? Nej, det lät som att en stubin börjar gå. Åh, skelett! Den kan jag vara en bil. Skelett klarar inte jag av. Oj, oj. Nej! Hjälp! Nej, det är skelett i mitt hus! Nej! Då får du bara spå... Det där var nära. Jag var riktigt nära. Oj, oj, oj. Skelett i mitt hus. Hur kom den in i mitt hus? Den har inte tillträde i mitt hus. Jag får sätta upp en stor skylt där det står tillträde förbjuden och det är bara för skelett. Och sen får jag hoppas på att de förstår vad det står på skylten. Oj, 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 oj. Det ska man nog göra på en gång faktiskt. Nej, det ska man inte alls göra för det är ganska meningslöst. Det är ingen zombie under mig. Nej, den är... Där är den. Två. Oj, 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 oj. Fyra mobs. What? Hur kom de in? De kommer in från den andra sidan. Nu kommer jag förmodligen dö. Fast jag tycker inte att det spelar så stor roll egentligen. Creeper där utanför. Men vad trevligt faktiskt. Det var det jag behövde. Lite besök. Jag såg att jag hade facklor där nu. Lite besök var det jag behövde. För jag har känt mig lite ensam med Bob här ett tag nu. Så det var inte fel. Trevligt det blev nu då. En creeper. Ja, creepers, de är väldigt korta, jag märker nu. Och glas har vi fått en hel del av. Och clean stone, det kan vi ju. Vi kan ta och använda lite clean stone nu eftersom det är nyttigt för mig. Och i nästa avsnitt så ska jag gå ner i grottan, det lovar jag nu. Jag ska gå ner i grottan och... Jag tror det var någonting där. Jag ska gå ner i grottan och utforska ännu mer. Och slåss mot ännu mer saker. Det vill säga sådana här små benrangel. Jag har inte fått min revansch mot creepen. Eller min hämnd. Jo, jag fick ju det, en creeper. Nej, den sprängdes ju på mig också, så jag har inte fått någon hämnd någonstans. Men jag ska ta min hämnd på creepen. Så ni behöver inte oroa er. Ni får också gärna skriva allihopa ni om ni tycker... Tyst. Tyst, okej. Ni får gärna skriva om ni tycker att jag ska ha mycket avsnitt så här, när jag är ute och dödar monster och är i gruvan och gör lite mer farliga saker. Än ifall jag ska bygga massa olika saker och såna roliga grejer. Det får ni välja. Eller det får ni välja. Så kommer jag... Anpassa mig lite efter vad ni tycker. Om man kan säga så. Om man får säga så. Sådär, då börjar vi... Då har vi blivit klara med det här rummet. Och så här kommer det bli sen. Jag kommer göra ett hus här liksom. Här, och sen när man kommer upp här. Då kommer det vara... Man kommer bara komma till massa tomma rum. Här ska vi ha ett rum bara. Tror jag. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha här. Det blev lite konstigt. What? Okej. Okay. Tack, skelett.
Nu ska det där skelettet, alltså oj oj oj. Det där skelettet kommer ångra det där. Det där lilla, lilla skottet som skelettet sköt, det kommer han ångra. Det kan jag lova. Det där lilla skottet. Den där lilla pilen han sköt, det är du. Det blev hans sista. Ägd. Ser du, det är alltid jag som vinner i längden. Oh, nej, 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 jag vill inte. Jag vill inte. Han är svärd. Kanske får bakhåll. Dog den. Vänta, den döda grisen nästan. Shit! Nej, den sprängde hål i mitt hus! Nej! Vet du, nu är jag lite arg här, så nu tänker jag faktiskt lägga mig och sova. What? Läskigt! Nej, mitt hus sprängdes. Lägg dig och sov då. Nej. Men som sagt, vi ska inte gråta över spilld mjölk. Det betyder att vi ska upp nu och laga det här hålet. Här sprängde den ingenting. Så, det var inte så mycket faktiskt. Jag tror att det var lite farligare, men det var inte så farligt. Man hör hur alla monster avlider och så. Men det är en sak som det där sa nyss också, att ni får kommentera vilka typer av avsnitt ni helst vill se. Alltså jag kommer fortfarande ha med båda typerna av avsnitt, alltså både lite farliga avsnitt och tvärtom. Byggaravsnitt alltså. Jag kommer ju köpa och. Men jag kan säga att jag tycker om byggaravsnitt, men det är det. Det kan bli lite tråkigt att kolla på det. Så det är klart att jag kommer ha avsnitt där vi ska slåss mot lite monster. Som nu till exempel. Där blev ett mördaravsnitt blev det. Nej, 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 nej. Alltså, vad vill den mig? Det här vågar inte jag. Så vet ni vad vi får göra? Vi får ta bakvägen och slå sönder den. Och Bob, du hjälper inte mig. Det var det jag visste om honom. Han var ingen riktig kämpe. Kom hit då. Kom hit då. Vill du mig? Under trappen? Alltså, det är under trappen du vill vara? Ja, men det får du inte. Kom hit nu. Gris, du bara står i vägen för mig. Tack för de köttbitarna. Japp, det blev ett skrammeljud, vilket innebär att den dog och den blev skammad. Och det betyder också att jag överlevde. Och att jag är kung över den. Okej, jag hoppas att ni tyckte att det här avsnittet verkligen liksom blev ett avsnitt, för jag själv blev inte så nöjd med det här avsnittet. Eller jo, det var lite roligt, men det var mest roligt för att jag blev sprängd av creepers, så jag fick en liten överraskning och sådär, ni vet. Annars så tycker jag inte att det har hänt så mycket. Men det spelar ingen roll, det ska ändå bli roligt i fortsättningen. Om det blir en fortsättning så. Jo då. Och så där gör vi. Nej, nu försvann ju allt glas ju. Ja, då får vi gå in och fixa det. Och taket sprängdes inte bort. Nej, men då ska jag gå ner och avsluta mitt avsnitt. Och inte, jag ska inte avsluta det i sängen med svärd i hand. Nej, det ska inte jag, utan jag ska avsluta det här i dörren, i dörröppningen med svärd i hand. Så. Ja, men tack till allihopa som har kollat i alla fall. Och ni får ha det så jätte, ja, ni får ha det superbra. Ja. Kolla gärna på nästa avsnitt. Hej då.